Hej och välkomna till veckans vlogg. Innan vi drar igång veckans vlogg så tänkte jag först informera om att jag ska köra igång en tävling. Det är att jag har så otroligt dåligt namn på min YouTube. Och jag har så dålig fantasi så jag kan inte komma på något bra namn själv. Så tänkte ni, tänkte på att då kanske ni kan hjälpa mig att komma på en bra YouTube-namn till mig. Och hjälpa mig att använda er fantasi istället så att jag kan få ett bra YouTube-namn. Så ni kan nominera med 3 olika namnförslag till mig. Ni kan skriva på Snapchat. Och ni som inte har mig, ni kan adda mig där på Schlagerkungen. Adda mig på Schlagerkungen. Så nominera mig ni 3 stycken namnförslag. Vad jag kan heta på YouTube. Och där så, sen kommer jag dra ut 10 stycken. De bästa. Så får ni tävla. Sen får ni liksom rösta på det. På de 10 olika. Och den av de 10 som får mest. Vad säger man? Den som får mest. Den av de 10 som får mest. Vad säger man? Jag har tappat orden. Då så kommer jag på något sätt då alltså att göra en tävling av de 10. Och den som vinner då kom på det vinnande bidraget kommer jag då få en shoutout på min Snapchat. Inför mina vänner på Snapchat. Så att nu vill jag ha in era bra namnförslag på vad min YouTube-kanal kan heta. Alltså helst någonting med Pride eller regnbågen liksom. Något tema med det skulle vara kul. För mycket av min vlogg kommer handla om Pride eller regnbågstema och HBTQ-frågor i alla dess olika utsträckningar liksom hälsa, utsatthet, fördomar, men självklart inte bara HBTQ, men mycket av det. Så nu är det upp till er att lämna in 3 förslag max per person som jag sen kan kolla igenom. Och tävlingen den här gången pågår fram tills på söndag. Så skicka in dem nu. Så nu är jag klar. Så nu går vi vidare till den veckans vlogg som vi ska se. Och det är jag visade ju runt för på veckor sedan på min skola där jag nu har gått i 3 år. Och det är egentligen också skulle gjort i mina planeringar var att jag skulle sammanfatta de 3 åren med bilder som jag har tagit under åren också. Eller ett bildspel liksom. Men av någon klantighet av mig så glömde jag av det. Jag var väl helt enkelt för stressad tror jag. Så att det här bildspelet tänkte jag göra nu istället. Nu har jag klippt ihop några bilder vad jag har gjort under de 3 åren. På skoltid, olika besök och så vidare som vi gjort under åren. Och nu tänkte jag dela med mig av dem. Vad jag har gjort och varit med om de här under 3 skolåren. Så nu tänkte jag, nu drar vi igång bildspelet. Så kör igång. Ja, så då kör vi väl igång mina 3 år på Jakobsbergs folkhögskola med bildspel. En bild jag tog under mina första dagar på skolan. Så jag ville lägga upp bara. Och en riktigt bra höstbild fick jag här, tycker jag är riktigt fin. Sen kom vintern och här mina första vinterbilder från skolan med vår vackra julgran utanför internatet faktiskt tycker jag. Visst är den fin? Här var det vår och vi hade Brittas café och ibland hade man besök och den här gången hade vi besök av Fattaman. Han var där och berättade om deras arbete och organisation om Fattaman och så vidare. Här är när de hissar regnbågsflaggan tack vare mig för första gången som jag fixar. Och har man tråkigt så kan man ju också passa på att rita lite kukar på tavlan utanför rektorns kontor faktiskt. Här är skolavslutningen och vi är ute på resa på vikingatiden. Någon besökte skolavslutning väl. Så får man lite intyg och lite sidor där. Och här har vi avslutning då med alla lärare i aulan. Det är lite personal där ja. Och år 2 var det väldigt mycket fika. Då man fick väldigt bra nya kontakter och klasskamrater. Så var det väldigt mycket fika under
andra året. Här blir man intervjuad av de som gick journalistutbildningen. Och så var det Halloween och vi hade Halloweenfest i skolan såklart. Och jag var sminkad där. Och var det mänskliga rättighetsgalan, va? Och där träffar man på lite folk. Ministern var det där och här har vi arbete om klimatet, klimatutvecklingen. Och min grupp hade hav och marina resurser. Arbetar vi om vårt arbete som börjar bli klart där som ni ser. Har vi arbetat fram till en utställning. Och vi intervjuade en intervju med en där på universitetet där som arbetar på det här. Då. Där har vi Britas Café igen. Där hade besök av Marika Karlsson som är komiker. Som många av er tror jag känner igen. Och så som sagt, ja, det var väldigt mycket fika under det andra året då faktiskt. Ja, 17 maj igen och fira Aida Hot och då jag ska hålla tal vid regnbågsflaggan. Och hissa regnbågsflaggan gör vi. Där har vi den, bild 17 maj. Vi har hissat regnbågsflaggan och jag höll ett tal på skolan. Framför skolans personal. Och sen var det skolavslutning igen för efter andra året och då fick man blomma och intyg igen. Och så fick vi en bok eftersom jag hade varit med i en grupp, mänskliga rättighetsgruppen, med mycket mänskliga rättighetsfrågor då. Ja! Vad är det? Här är lärarkåren då som dansar min skolavslutning igen. Vi ska få gå på lov. Nu får man dansa. Eller så får man dansa ut. Så får man dansa ut. Tack för Titta, vilken fin och snygg flagga skolan har hissat för andra gången i år. Tack vare mig. Och tredje gången. Totalt. Som jag, tack vare mig som jag fick det idag, den här gången, för att det är internationella kommutdagen. Som igår, där borta i huset som ni ser i bakgrunden, där jag höll ett tal om att hur det är att komma ut som homosexuell för ett antal år sedan. Ja, frågan är, har det blivit bättre med tiden? Det är, vad är det? Ja. Det kom ut 2007. Så att 11 år sedan jag kom ut. Jag frågar, har det blivit bättre eller inte? Ja, kom ut-dagen. Den firade vi på skolan genom att jag berättade om min kom ut-process. Och här har vi då naturkunskap. Det är väl inte mitt bästa ämne, men vi hade det i alla fall. Så att nu har jag det också, mina papper, godkänd och klar. Bästa var ju en sex- och samlevnadsundervisning såklart. Men vi var också ute och gjorde naturlektioner utomhus också som ni ser. Och tillbaka till MR-dagarna i Stockholm då. Och vad hände där? Jo, inte mindre än att jag träffade vår utrikesminister Margot Wallström som var där och berättade om sitt arbete. Väntat sig här att det skulle komma 4 000, men istället så kommer det 20 000. Bara lita på att det är kvinnor bland annat. Nu är det död!
Ja, jag vill inte att ni slänger plast i havet för det skadar miljön. Tack. Ja, när grät jag senast? Det är en mycket bra fråga. Och varför? Ja, här ser ni svaret jag grät senast. Och här var det skolavslutning då. Den har man sett framåt, så nu har man äntligen fått tag i studenten på riktigt. Den här gången, om man säger så, så är jag glad och nöjd. Tack för mina 3 år. Så nu är jag nöjd att ni har lyssnat på mig. Så nu hoppas att vi ses snart i min nästa vlogg. Så fram till dess får ni ha en fortsatt trevlig dag. Och puss och kram på er. Så ses vi snart igen. Puss och kram. Vi har tagit studenten, för fan vad vi är bra. Vi har tagit studenten, för vi har tagit studenten.